Yes, innan jag går in och pratar om krimteorier så ska jag säga någonting om teori i den vetenskapliga processen. Kriminologi handlar ju om det vetenskapliga studiet av brottslighet, alltså att på något sätt vetenskapligt pröva olika frågeställningar inom fältet brott och straff eller kriminalitet eller avvikande beteende i stort faktiskt. Men mest fokus på det som är brottsligt. Då behöver man ju förstå vad vi ska använda teorin till i den här vetenskapliga processen, i det här vetenskapliga prövandet av någonting. Så här säger Nationalencyklopedin om vad en teori är. Att det är en grupp antaganden eller påståenden som förklarar företeelser av något slag och som systematiserar vår kunskap om dem. Vad kan man ta som ett exempel? Ja, egentligen så är ju våra liv förmodligen fulla av teorier om saker och ting. Delvis har vi teorier såklart om brottslighet som är det som är fokus för den här lektionsserien. Men vi kan ju ha teorier om precis vad som helst. Jag kan ha teorin till exempel att jag ska äta mat ikväll och jag är ganska bra på att laga mat. Så min teori är att maten ikväll kommer vara ganska god. Och då är det ju liksom min teori om det. Jag kan ha en teori om att om jag sover mindre än 6 timmar per natt så kommer jag vara trött mer eller mindre hela tiden. Så. Det är ju egentligen bara en massa gissningar. Så man skulle kunna säga att teori är i början mest en gissning. Sen brukar man väl tänka att det som vi kallar teorier kanske är lite mer kvalificerade gissningar. Så. Men oberoende av egentligen hur väl genomtänkt gissningen är så skulle vi kunna kalla det för en teori. Jag är ju då intresserad av att vetenskapligt kunna pröva den här teorin jag har om maten. Och det gör jag ju genom att jag helt enkelt testar. Jag utsätter min teori för prövning. Så jag lagar mat ikväll och så äter jag den. Och så får jag se om jag tycker att den är god. Jag lagar ju också mat till min fru och mina barn kanske, så jag får ju flera infallsvinklar liksom på huruvida min matlagning var bra eller inte. Min teori om sömn kan jag också testa. Säg att jag tänker mig att jag som metod då väljer att testa att sova mindre än 6 timmar 7 dagar i sträck och sen så ser jag helt enkelt efter det och utvärderar, är jag trött? Så kommer jag då fram till att ja, det är jag ju. Ja, då kan jag ju säga att min teori stämmer, i alla fall i relation till den prövning som jag utsatt min teori för. Det skulle ju teoretiskt sett, det skulle ju alltså kunna vara så att det är andra saker som förklarar varför jag är trött eller varför min mat är god. Det skulle kunna vara bara råvarornas förtjänst eller det skulle kunna vara att jag har jobbat väldigt mycket som gör att jag är trött. Så råvarorna för att min mat är god och tröttheten för att jag har jobbat för mycket. Men det var inte en del i min undersökning utan det jag undersökte, så långt jag kommer med min undersökning var jag lagar mat och den smakar bra. Då har jag liksom bekräftat min teori. Jag sover mindre än 6 timmar per natt och jag blir trött. Då har jag bekräftat min teori. Sen kan jag då gå vidare med det här och pröva teorin i relation till annat. Jag kan testa då att jobba lite mindre ett tag. Och sova mer och då ser jag, är jag lika trött då? Då kanske det inte hade med sömnen att göra utan då kanske det hade att göra med mitt arbete. Så, någon form av liksom antaganden som det står här från Nationala encyklopedin. Jag ska då bli lite mer konkret, sätta lite begrepp på det här med teorins roll i den vetenskapliga processen. Vi börjar någonstans i vår fråga eller vår ansats och vad vi vill komma fram till för form av slutsats. För där är det nämligen en viktig skillnad om vi använder teorin i början eller i slutet av vår process. Dels så kan vi använda oss av en induktiv ansats som kommer leda till en induktiv slutsats. Den
Ansatsen på min undersökning, den utgår inte från ett antagande eller från en teori, utan den är teorilös från början. Jag har ingen gissning, jag har ingen tes om vad det här ska leda till, utan jag genomför en undersökning och sen så är jag helt öppen inför vad jag kommer fram till. Det jag kommer fram till blir då en slutsats som jag kan använda för att formulera en ny teori. Jag kan ställa mig frågan så här, är jag duktig på att laga mat? Och så lagar jag mat till min familj och till lite vänner och bekanta och så där. Sen så ser jag resultatet och utifrån det kan jag då formulera min teori att ja, jag är ganska duktig på att laga mat. Det blir mitt nya antagande, så kan jag pröva den teorin igen. Jag ska ta ett exempel på krimteori snart. Jag använder lite banala vardagsexempel först för att vi ska förstå att teori inte måste vara någonting som är liksom gammalt och välbeprövat inom någon befintlig vetenskaplig disciplin, utan teorier har vi liksom hela tiden runt omkring oss. Allt vi gör när vi söker svar på teorier eller antaganden, eller när vi försöker formulera teorier och antaganden, är en vetenskaplig process på något sätt. Sen har vi den deduktiva ansatsen och som leder till en deduktiv slutsats. Den utgår ifrån en på förhand bestämd teoretisk ram. Där tar vi då exemplet med sömn till exempel. Om jag sover mindre än 6 timmar per natt så kommer jag bli trött. Det är min teori och sen så utsätter jag den för prövning och då kan jag dra en slutsats utifrån det. Jag kan antingen bekräfta eller förkasta, eller som vi säger falsifiera, verifiera eller falsifiera min teori. Bekräfta eller förkasta min teori. Om jag bekräftar den så visar det sig att genom den här vetenskapliga undersökningen så har jag stärkt min teori. Om jag förkastar den, då har jag genom min vetenskapliga undersökning försvagat min teori. Det behöver inte betyda att den är helt irrelevant, utan jag kan ju pröva den på något annat sätt. Men den har i alla fall inte stärkts genom den här prövning som jag har utsatt den för. Det är den deduktiva ansatsen. Om vi då tar exempel på frågeställningar från kriminologin så skulle det kunna vara så här i en induktiv ansats. En ganska bred öppen frågeställning, vilka faktorer påverkar i högst utsträckning ungdomars benägenhet att begå brott? Jag har ingen teori från början, utan jag är intresserad av att samla på mig så mycket kunskap som möjligt för att kunna komma fram till en slutsats som eventuellt kan leda till ny teori. Jag vänder mig, här får man ju fundera på vilken form av metod man ska använda. Det ska vi också prata mer om i den här kursen. Men jag till exempel så gör jag en intervjustudie med ungdomar som har begått brott. Och så ställer jag ett antal öppna frågor där jag är intresserad av att samla på mig kunskap om varför de här ungdomarna begick brott. Och då får jag kanske så här att jag begick brott för att jag tycker det var spännande och häftigt, adrenalin junkies sådär som många ungdomar kan vara såklart, och äldre också vissa. Några kanske berättar om, många kanske berättar om att ja, men, jag har många kompisar som är kriminella och mina föräldrar har aldrig brytt sig om vad jag gör, de har aldrig lagt sig i, de har aldrig försökt få mig att få en antikriminell värdegrund. Och jag har ganska taskig relation till mina lärare så att jag misslyckas i skolan och de bryr sig inte om mina resultat. Och ja, till slut så insåg jag liksom att det är skitsamma vad jag gör med mitt liv, jag kan lika gärna bli kriminell. Då kan jag dra en slutsats som blir så här. Ungdomar begår brott, delvis i alla fall, på grund av att de har svaga sociala band till antikriminella värderingar eller ungdomars sociala band, ungdomars relationer till andra människor har betydelse för deras benägenhet att begå brott. Då blir det min nya teori. Det är en slutsats från min undersökning som också blir en ny teori som jag då kan välja att pröva igen och igen och igen för att förstärka den här teorin.
I den deduktiva ansatsen, då har vi en teori som vi utgår från. Och då kan det vara till exempel den. Antingen så har jag den här teorin för att någon annan har prövat det här innan och så har jag tagit det liksom och vill göra en egen undersökning. Eller så är det ju som jag sa nu att jag själv har gjort en undersökning där jag har kommit fram till att det finns lite olika variabler som är betydelsefulla för ungdomars kriminalitet. Och en av dem kan vara sociala band. Och då ställer jag mig frågan så här i min fortsatta forskning. Påverkar ungdomars sociala band deras benägenhet att begå brott? Eller en lite mer öppen frågeställning kanske, hur påverkar ungdomars sociala band deras benägenhet att begå brott? Då går jag ju in med en teori eller ett antagande om att det kan vara så att sociala band har betydelse. Och slutsatsen blir då att jag antingen bekräftar, verifierar min teori eller falsifierar, förkastar min teori. Och har jag då kommit fram till att ja, men min undersökning visar att den här teorin bekräftas eller verifieras genom min undersökning, då har teorin stärkts. Om jag kommer fram till att nej, jag ser ganska litet stöd för det i min undersökning, då har teorin försvagats eller kanske helt förkastats. Och jag får börja om med någon annan teori i så fall kanske. Så här prövar man saker vetenskapligt och det här är teorins roll i den vetenskapliga processen. Om du är en av mina elever så kan du fortsätta titta på den här för då ska jag bara kort presentera ett dokument som jag arbetar med i mina kurser. Om du inte är en av mina elever så kanske du kan stänga av och gå vidare i min lektionsserie om krimteori istället. Yes, jag har ett dokument som jag i alla fall just nu 2021 använder som heter Vetenskaplig process och produkt där jag går igenom steg för steg den vetenskapliga processen och produkten, alltså det vetenskapliga hantverket, att genomföra en vetenskaplig studie och produkten då, själva slutprodukten som oftast är en form av uppsats. Här kan man då klicka sig igenom och läsa om den här vetenskapliga processen och dess produkt. Det som vi har pratat om nu, teorins roll, det finns framför allt här under steg 3. När man har kommit så långt att man ska formulera syfte och frågeställningar med sin undersökning, då ska man också fundera på om man ska ha en teoretisk ram eller inte. Och det är då man ska liksom antingen då inte gå in med en teoretisk ram, alltså genomföra en induktiv studie, eller så går man in med en teoretisk ram, en deduktiv studie, deduktion. Som sagt var, det här dokumentet kommer jag prata mer med er om framöver och vi kommer på olika sätt återkomma till det. Det här var min då introduktion till varför teori är viktig i den vetenskapliga processen.